Good morning. Lördag den 30 maj. Klockan är 11 minuter över 8. Och ja, idag ska vi ta en skotertur. Det är mitt i sommaren här. Det ska bli 15 grader varmt idag tror jag på fjället, så att det kommer bli jävligt härligt. Hela dagen, stor blåjanne. Men som vanligt då så tycker tydligen grabbarna om att sova mer än vad de tycker om att åka skoter tror jag, så att ja, de har ju försovit sig såklart. Nu ska vi vara här klockan 8 skulle vi åka från Fäla, sa vi. Det är ju en kvart sen nu. De tror de ligger och sover än faktiskt. Välkommen till röstbrevlådan. Tala in ett meddelande efter tonen. Jag har fått svara av Oskar nu. Han har inte försovit sig. Jag sa tydligen fel tid då. Eller? Är du redo för Bahamas? Jajamän. Ja, är du vaken eller? Eller ligger du i sängen än? Nej, jag åker från Ljusdal nu. Från Ljusdal nu? Ja. Nej. Nej, jag är snart i Fäla. Jaha, ja, vad bra. Ja, vi rullar precis via nu. Jajamän. Strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning. Jävla fest var här då. Har du med solkräm och badbyxor nu då? Solkräm, vad fan som är det? Ja, då ska vi se ditt ansikte ikväll. Det finns en fegis här. Då är det här förbilden då. Du ser fullt normal ut. Frille baklänges. Det är lite jollig style det där. Jag har sett dem i huvudet hela dagen. Ja. Lite middagsdags på fjället. 5:30 på kvällen. Det är bara flyga, pojk. Så över fjället här. Och så landar i nästa fjäll. Ända rätt ner i Hedeviken. Det är fan vad härligt. Hej,
Skådde ett väldigt sällsynt djur i fjälltrakterna. Dyker endast fram när det blir soligt och mycket snö på vårkanten, så dyker de upp och grävs ur i det. Ett galet. Galen figur. Kan sätta sig på en kant och vaka. Lavinräven kallas han. Han är helt vrickad uppe. Lastat är klart. 8:30 på kvällen. Det blev en lång dag idag. Vi checkar väl ut och parka. Ja. Facit hand så skulle man kanske haft med sig som skyddsfaktor idag. Får se nu då. Nu har vi efterbilden. Jag känns han ikväll. Ja. Kan inte komma ihåg. Peace.